In the far north of Sweden, 145 kilometers above the Arctic Circle, lies Kiruna, a town famous for its rich reserves of iron ore. But mining comes with consequences. Kiruna sits directly above the deepest iron ore mine in the world, and as mineral discoveries expand, the land must adapt. And with it, the people, their homes, and their most cherished spaces. Malmkroppen sträcker sig in under samhället. Vi måste flytta staden för att kunna fortsätta med gruvbrytningen. Det är inte bara viktigt för oss som bor här, utan det är viktigt för Europa och det är viktigt för våra kunder ute i världen. And so, piece by piece, Kiruna is moving to a new home, 3 kilometers away. Moving communities due to industrial factors is nothing new, but Kiruna is special. An urban transformation carried out with respect and consideration. Shaped by more than architecture, shaped by geology, industry, and an understanding of the past. On August 19th, 2025, Kiruna's world-renowned wooden church makes its own journey. Kiruna kyrka är ju viktig för Kiruna. Den har alltid funnits här sedan vi började bryta malmen här i Kiruna. När Kiruna byggdes så byggdes det utifrån att vara världens bästa stad. I ett samhälle kan man inte bara jobba, man måste ha kultur också. Kyrkan byggdes för att skänkas åt Kirunaborna och även idag följer det med att kyrkan flyttas till den nya platsen för att behålla vikten av annat än bara jobb. Det är mycket att utreda när man ska flytta en kyrka. Vi måste hantera den med stor vördnad helt enkelt och vara väldigt försiktiga. Det märks att LKAB tar flytten av Kiruna på allvar i att de anställer specialister och hyr in folk som kan titta på allting utanför, ta ett steg tillbaka och se på de mjuka värdena. Vi har bland annat tittat på altartavlan. Hur ska vi med den? Ska vi ta ner den eller låta den sitta kvar? Samma med orgelpiporna. Vi ser att det absolut säkraste är att låta dem vara kvar. I augusti kommer vi flytta kyrkan. Det kommer att ta 2 dagar. Vi kommer att köra en 0,5 kilometer i timmen med kyrkan. Det vi har gjort är att vi har grävt ut under kyrkan. Det är för att få plats med ett balksystem. Under det kommer vi sedan köra in trailers. Det är 2 rader med trailers som lyfter upp kyrkan och sen kommer vi köra iväg den efter den här flyttvägen. Flyttvägen har varit en stor utmaning. Att komma fram med kyrkan, den är 40 meter bred. Kyrkans nya plats, den kommer precis som idag, den hamnar uppe på en upphöjning, en kulle. Jag fick ju i uppdraget av LKAB att hjälpa till med att ta fram ett förslag till den nya kyrkotomten. Och eftersom kyrkan har det starkaste kulturmiljöskyddet så har det ju varit väldigt begränsat kring vad man får göra egentligen med kyrkan. Gustav Wickman som har ritat Kiruna kyrka var LKABs bolagsarkitekt vid sekelskiftet. Han tittade på de norska stavkyrkorna, den samiska kåtan, men också inspiration från USA. Väldigt mycket nationalromantik. Kyrkan är en nationalromantisk stil, vilket innebär då att kyrkan ska stå i en så naturlig omgivning som möjligt. Vi pratar om en kyrktomt som är nästan 4 hektar stor. Det är egentligen att återskapa ett litet skogsskifte. På den nya platsen så kommer kyrkan vara vriden rent väderstrecksmässigt. Enligt kyrklig tradition så ska ju altaret alltid vara vänt mot öster. Men det frångår vi nu då, för nu får vi öppningen mot stadskärnan. Och det har vi haft tidigare också. Det är en kyrka för folket. Och därför så vill man ha öppningen mot folket. Det gör ju då att man får precis samma upplevelse. När man kommer från staden, från stadshushållet, så möter man kyrkan precis då som man kommer göra framöver. De 3 bärande delarna för designen, det är ju LKABs ersättningsstrategi och Länsstyrelsens krav på hur vi hanterar en sån kulturmiljöskyddad plats. Men sen också kyrkans och församlingens önskemål och det kristna arvet och traditionen kring kyrkan och dess omgivning. Så dag 2, då kommer vi ställa ner den på sin nya grund helt enkelt. Efter det, då är det massor av arbete att färdigställa både grund och inne i kyrkan och göra den tillgänglighetsanpassad. Så vi har en ganska lång tid kvar att färdigställa kyrkan innan den kan öppnas då, någon gång under 2027. This is more than logistics. The church in Kiruna is a bridge between the past and the future, between heritage and innovation, between what was and what must be. Det är ju en väldigt symbolisk byggnad för både Kiruna och Sverige. Sen rent personligt
så blir det skönt att ha kyrkan nära staden igen. För nu flyttar vi staden, men det känns som att det saknas någonting när kyrkan inte är där. Om stadshuset som Kirunaborna har beskrivit som Kirunabornas vardagsrum, så är ju kyrkan Kirunabornas finrum. Det spelar ingen roll om man är kristen eller inte, man har en relation till byggnaden. För mig personligen och många Kirunabor så har ju det här varit en plats där man har glädje, sorg. Min morfar, han var med när den invigdes en gång 1912, och att få flytta kyrkan och bevara den för framtiden känns jätteviktigt. Det är lite av ett andra hem för mig och för många andra Kirunabor. Det är en fin mötesplats och en väldigt fin byggnad att vara i. As the church finds its new foundation, so too does the town, carrying forward what matters most, with respect, with care, with purpose.